En av huvudattraktionerna på Allt för Skön i Stockholm är båtkonceptet All Aboard, som helt utgår från kvinnors önskemål. Vi på Svenskt Marintekniskt Forum såg en traditionellt manlig båtbransch och vi såg ett båtliv som bestod av både män och kvinnor. När familjer bestämmer sig för att sälja sin båt, så är det nästan alltid kvinnan som Som är drivande. Som säger att jag fixar inte en sommar till på sjön, nu säljer vi eländet och så köper vi en sommarstuga eller en husbil. Vi skickade ut en enkät till kvinnor och vi frågade dem hur vill ni ha en båt. Och Vi fick massor med svar, vi fick tusentals synpunkter. Ur de svaren så vaskade det fram tio problemområden. Det är svårt att komma på och av båten, ergonomi, att det är svårt att se över segel och sprayhood, att det är tungt, att det är svårt att få en bra körställning i en motorbåt, under projektets gång så har det gjorts en 24 timmars analys där man har tittat och frågat vilka områden man använder man mest, när är man var och var någonstans finns behoven. Vi har delat in båten i tre zoner. Det finns en privat zon längst fram i fören. Midskepp så finns det en hygienzon där det finns toalett, och dusch, och tvättmöjligheter och bastu till och med. Och längst bak så har man en social yta där man kan umgås. All är ett båtkoncept och ingen konceptbåt. Det är en idésamling av goda idéer, konceptuella lösningar att arbeta vidare med för båtbranschen. All har tre ledord. Social, smart och säker. Hela båten är full av förslag till lösningar på vardagsproblem. Här finns inbyggt peke och förpikstrappa för att tryggt komma ombord och i land. Här finns köksö och expanderbar aktersalong för att enkelt kunna umgås ombord. Och räddningsmatta och räddningsramp för att få upp någon som fallit över bord. Att räddningsrampen är vattenörtskanar till vardags gör till och med att barnen vet hur den fungerar. Projektledarna har sina rötter i och Personvagnars konceptbil ICC. den som brukar kallas Tjejbilen. De har använt samma metodik här för att få fram lösningar som matchar kundernas krav. Att gå från den konservativa bilbranschen till den stockkonservativa båtbranschen är Jätteroligt. Jag ser till exempel på säkerhetssidan så finns det mycket att göra. Varför finns det inte enkla redskap att bara lätt kunna plocka upp någon som fallit över bord? Vi visar två lösningar på detta. All finansieras utav branschen själv, alla företag, alla deltagande företag, men också utav det offentliga genom Vinnova, Tillväxtverket och Västra Götalandsregionen. Det är flera olika parter som har varit med och bidragit med sitt arbete och med sina idéer. Vi tror att det är mötena mellan olika erfarenheter som gör att det föds nya innovativa idéer. Finansiärerna tycker att det här projektet är väldigt bra för man utgår ifrån marknaden. För det är ju dit vi vill nå och användaren och den användardrivna innovationen är någonting som är väldigt viktigt. Jag ser en enorm potential för båtbranschen att möta nya kunders behov i och med att de är snabba på att kunna utveckla. Man kan ta fram en ny båt på ett halvår. Inget båtbyggarföretag kommer att ta alla idéer ur All men alla kommer att kunna ta någon. Jag tror att All är viktigt för branschen för det finns undersökningar som pekar på att över två miljoner av svenskarna vill komma ut till sjöss. Och det här det tror jag är ett utmärkt exempel på hur man kan förenkla båtlivet. Vi har det smartare, säkrare och bra med sociala ytor. Jag tror att fler kommer att anamma detta. Så vad vi visar här i Projekt All Board, det är en idébåt som inkluderar kvinnors önskemål utan att för den skull exkludera mäns. För vi är fullkomligt övertygade att de här lösningarna kommer att passa alla.